Som vi har här i helgen. Vad tycker du om det? Jag tycker det är jättebra att man har såna här läger där man får prova lite olika idrotter. Känna på sånt som man inte trodde att man kunde tidigare. Så det är suveränt bra det här. Vilken idrott än så länge hade du sagt har varit mest intressant så att säga? Curlingen. Ja. Det testade vi igår. Ja. Men det kunde du redan lite sen innan. Det började spela i oktober så att det har jag fastnat för. Underbart. Vi tackar så mycket och lycka till med skidorna. Tack.